I början av november så berättade ju vi om Daniel Winroth som studerade i Japan när han drabbades av nervsjukdomen Guillain-Barré. På en vecka, bara en vecka alltså, så gick han från att vara helt frisk till förlamad och kunde inte prata. Och trots att Daniel hade tecknat alla försäkringar som skolan krävde så fick han ingen sjuktransport hem till Sverige. Men tack vare många av er tittare så fick familjen ihop de 750 000 kronor som det kostade att flyga hem honom. Maria Forsblom och Lovisa Turesson träffade Daniel och hans syster Sofia 4 veckor efter hemkomsten. Det kändes ju väldigt skönt att vara där. För det var så svårt liksom att vara ända borta i Sverige och inte ens kunna få kontakt med Daniel. För det gick ju inte då när han var i respirator och vi kunde inte prata. För jag kunde ju se att han inte mådde bra och jag kunde ju se att han led. Så vissa gånger när det var uppenbart att det var jobbigt och han kanske var ledsen eller så var det att han hade så himla ont att tårarna rann. Sådana där saker, kan inte jag veta det. Jag kan inte förstå vad det är. Kändes det som att du var fånge i din egen kropp, eller? Ja, det kändes som det. Det blir ju lite svårt när man inte är van själv att inte kunna röra på sig. Och man försöker röra på sig för att kroppen inte lyder. Var det frustration inblandat i det hela? En hel del frustration. Det var väl mer frustration än rädsla. Min syster gjorde var ju en alfabetstavla som jag kunde kommunicera med. Vilket gjorde det betydligt lättare att säga vad man ville. Mm. Men att använda sig av det medlet krävde mycket tålamod. Man kunde bli lite frustrerad ibland när man inte fick fram det man ville säga. Men ibland när jag skrev mycket kunde det ta upp mot en halvtimme, timme kanske att skriva. Hur mår ni? Vi är väldigt trötta och det känns jättebra att vara på svensk mark igen. Och jag har precis fått krama om pappa och faster där ute och så. Så att nu är jag liksom lite... snart kommer jag att krackelera och behöva vila i några dagar. Ja. Men det känns fantastiskt att vara här igen. När du såg honom som sjukast... Var du någon gång rädd att ni skulle förlora honom? Ja, det var jag faktiskt. Jag visste ju på det jag hade läst att det är väldigt osannolikt att han skulle dö. Mm. Men det fanns ju liksom en period där det kändes som att han var lite på väg att ge upp. Och jag tänkte så här, kastar han in handduken nu så vet inte jag om det här kommer gå. För han måste liksom på något vis ha motivationen och orken att tänka att han kan bli bättre. För att det ska gå, att vi ska ta oss över den där tröskeln. Och då var jag rädd. Det är ju otroligt härligt att kunna se dig sitta och prata med tanke på hur det såg ut när vi såg senast. Hur skulle du beskriva att du mår idag då? Just nu är det ju smärta som kommer och går. Men förut var det ju smärta hela tiden. Antagligen för nerverna och sådana saker. Jag får smärtlindring till och från när jag ber om det. När det är för mycket. Ja, men det är väl minst 2 gånger per dag. När ni kom hem till Stockholm så kunde ju Daniel fortfarande inte prata i november. Berätta om den dagen då du fick veta att han kunde det. Den första gången som jag fick veta att han kunde prata, det var för att min faster faktiskt skrev ett sms till mig och var så här, nu Daniel kan prata, vi var där och hälsade på, nu kan han prata, och jätteexalterad. Så då ringde jag upp till avdelningen. Jag har hört att du kan prata! Och så jätteglad. Och Daniel var liksom sitt kolugna jag som vanligt och bara, ja. Och jag var så här, är det inte fantastiskt? Och han var så här, ja, det är väl som att kunna prata. Så att, men han har ju sagt det sen också, att det är ju extremt skönt att kunna prata och det är liksom en stor skillnad från innan. Så de är ju bra på Huddinge. Jag tycker de är duktiga där. De har jättemycket jätteduktiga specialister och så, men alltså de, byggnaden och omgivningarna är ju inte de roligaste. Det är ju synd faktiskt. Det var ju otroligt många som engagerade sig för att du skulle kunna få komma hem.
Över 750 000 samlades in. Efter det här inslaget på TV4 så var jag förvånad över att det var så många som faktiskt blev så berörda av det och ville hjälpa. Men sen tror jag att det var jätteviktigt att han fick höra att vi faktiskt skulle kunna komma hem. Att det var så många som bidrog för att försöka hjälpa oss. För det var en period där jag, liksom där som jag pratade om, där det kändes som att Daniel liksom var på väg att ge upp. Och det var ju när vi fortfarande inte visste hur vi skulle kunna klara det. Jag skulle säga att jag är väldigt tacksam och att det hjälpte oerhört mycket. Jag är glad för den hjälpen jag fick, helt enkelt. All rehabilitering handlar om att återfå muskler nu, eller? Ja, återfå muskler och kunna kontrollera ben och armar. Ja, jag har ju gått ner ungefär halva min kroppsvikt. Och det påverkar ju mycket hur mycket jag orkar och så. Vad duktig du är som kämpar så, Daniel. Ja, det är så. Idag var första gången som du gick. Hur kändes det? Jo, det kändes bra. Lite ovant att gå bara. Men... Mm. Du såg väldigt koncentrerad ut. Jo, men det är fullt ös. Det är ju helt magiskt. Vi trodde ju inte att det skulle gå så här fort. När vi pratade med läkarna i Japan så var de inte ens säkra på att Daniel skulle ha kommit ur respiratorn vid det här laget. Din syster Sofia verkade vara väldigt stolt över dig. Kände du själv att du var stolt? Ja, jo. Lite grann i alla fall. Mm. När du kommer ur det här om ett år, vilket du kan ta för att rehabiliteras, hur tror du att du kommer se tillbaka på den här långa resan? Jag har varit med om någonting dåligt som har påverkat mycket och att om jag hamnar i något bekymmer sen så att jag har klarat mig genom ett annat bekymmer. Så kan man ju vara fokuserad på att det löser sig i slutändan. Alltså jag ser ljust på Daniels framtid. Vi kan ju inte veta exakt hur lång tid det här kommer ta. Och det är väl ändå ett år vi har framför oss i alla fall. Och vi kan ju inte veta om han får men som består. Men jag tänker att klarar man det här så klarar man väl allt. Jag känner ju att jag som inte sitter i Daniels sits uppskattar att jag kan göra vardagliga saker på ett sätt som jag kanske inte gjorde innan. Bara att kunna, du vet, kliva ur badkaret och ta en dusch är ju faktiskt något som inte alla kan göra. Och det tänker man ju oftast inte på. Otroligt stark historia, ett av de starkaste ögonblicken för mig i alla fall 2015 att få vara en del av Daniels resa. Jag håller verkligen med. Daniel, om du är vaken, välkommen hem och jag hoppas vi ses i den här studion någon gång också.